För snart 15 år sedan gick min barndomsdröm i uppfyllelse. Vi lät bygga en damm på våran gård där det sedermera även flyttade in fisk. Min dröm gick helt klart i uppfyllelse. En vacker damm med bra fiske i. Jag var helt enkelt överlycklig på den här tiden. 15 år senare är synen inte lika vacker. August han står här med gråten i halsen för dammen, den har sunkat ihop. När jag och August började fiska i den här dammen, då fick vi mycket fisk, vi fick fina abborrar och man kunde gå runt dammen hur smidigt som helst och bara fiska. Men nu är den nästintill helt ofiskbar. Övergödningen i dammen har gått överstyr. Växter växer hej vilt och det går inte ens att få ner ett bete i vattnet. Och idag har dagen kommit som jag har fasat över. Vi ska dra ur pluggen och tömma hela dammen på vatten. Men ur döden kommer något nytt och vackert födas. Vi ska gräva om dammen och se till att den blir riktigt het för stora fiskar. Det jag tycker kommer bli mest spännande med den här dammtömningen, det är att faktiskt se vad som har gömt sig i den här dammen under alla år. Vi kommer gå runt och kolla i gräset och se vad vi kan hitta. Kanske är det stora fiskar och gamla fiskedrag. Du Edvin, kolla här! En fisk! Vad är det? Det är ju för en stor fisk! Jättestora! Det är en stor fisk! Men innan vi drar ur pluggen och tömmer dammen så ska vi göra ett sista tappert fiskeförsök, jag och Edvin, och se om det faktiskt finns några stora grisar i den. Där ja! Nå igen! Vad är det? Nej! Vad var det? Men innan vi börjar så ska vi läsa era hälsningar och kommentarer. Obi-Wan, han skriver att när isen kommer till August så ska vi ta ismeta på hans damm. Och ja, det skulle vi kunna gjort, men det kommer inte finnas något vatten, så om vi inte vill ismeta i lera så får vi nog vänta med det tills dammen är återuppbyggd. För då kan vi nog fånga en riktigt stor fisk. Theo skriver att han skulle vilja ha en hälsning till sin lillebror August som är jättesnäll och gullig. Och ja, jag heter ju också August och vet ju hur det känns att vara snäll och gullig, så jag vill också hälsa till dig, lillebror August. Hej på dig! Snäll och gullig, det går ju att diskutera. Alla får ljuga ibland, August. Jag låter dig tro det. Kristoffer, han kommenterar att det skulle vara kul att se kameramannen fiska, eller åtminstone se vem det är. Ja, Kristoffer, det kan vara din turdag idag, för så här ser kameramannen ut när han fiskar. Hej! Alfa skriver att det skulle vara roligt att se en video där vi planterar i fisk och restaurerar min damm. Och Alfa, den här videon är till dig. Ja, sista försöket, sista gången gilt här på dammen. Men det är det här som behöver göras. Vi ska se om vi får någon mer fisk innan vi skiter i det här med dammen, alltså dra pluggen helt enkelt. Det är nästan som man får en liten tår i ögat, måste jag säga. Alltså, det finns många minnen från den här dammen från när man var liten, men det måste ske en förändring för att det ska bli till det ännu bättre. Så nu är det sista försöket att fånga det här svenska rekordet som jag håller på att snacka om varje gång vi fiskar. Se om det ens finns. Det kan dock finnas svenskt rekord på and här i dammen nu, för det är tjockt med änder på dammen, men de fattar inte vad som är på gång, för de lever ju i tron om att det finns en damm även imorgon. Vi får köra weedless då så att vi inte de smäller på liksom. Ja, det är bra. Tack. 2 spänn till mig. Nice. Och idag kändes det extra viktigt att ta med alla abborrebeten som man har i hela huset hemma liksom, för att verkligen få reda på. Det är sista chansen att fånga den där abborren. Änderna hade på känn nu vad som komma skall här. Vad som komma skall, att vi ska tömma ut allt vatten, och de bara stack direkt nu. Abborrarna dock i dammen som kanske finns, de har inte det på känn. Det har inte flugit iväg några abborrar än vad jag har sett i alla fall. Får hålla koll så att de inte sticker dem också. Här har du redan minivetet på Hooligan Roach Micro. Det sitter en liten micro där på, men nej, jag ska inte börja med det. Jag ska inte ha mikroborrar nu till att börja med här. Vi skulle inte mikra dem, det var det ju inte. Vi skulle ju faktiskt bara tömma ut allt vatten. Vi ska inte mikra sönder fisken. Vad ska man köra? Alltså det är sista gången här i dammen. Jag har så mycket minnen och det är... vad ska man köra med? Fundera på...
Ja, men det är ju helt tjockt med gräs här i. Det är därför lite grann vi tömmer dammen. Så jag tänker att något weedless här, Eddie Spaghetti. Dock är inte Junebag så bra i den här dammen, men jag tänker jag ska börja med den för det var riggad här med en 5 grams linkhead på. Det kör jag på. Jag tror med att det är weedless som gäller i och med att det är så himla mögräs, va? Så jag tror på en Carolina rig kommer jag nog börja med. Så ja, blir vassskyddat här med en liten lobster kanske. Kanske är några sista kräftor kvar i dammen här som abborrarna vill äta. Så där. Carolina rig påknuten med Junebug som August rekommenderar här att det var riktigt hett. Så nu börjar båda med Junebug. Jag vet inte, det bara satt på så jag tänker varför inte. Ja, det är lite siktdjup. De ser ju typ 1 decimeter fram i alla fall. Så att jag tänker att de ser det här mörka i det mörka vattnet. Liksom. De kanske har tur typ och så kommer den. Fastna i en abborre typ. Jag tror vi kommer fastna i tjockt med gräs även att vi har weedless. Ja, det är väl inget annat än att kasta i betet och man vet ju vad som kommer hända liksom, att man kommer fastna kanske. Här borta vet jag att jag har fått någon fin abborre precis där jag kastar nu. Om jag hade kunnat fiska vettet där. Ja men du Edvin, det går faktiskt lite här. Jag ligger precis i ytan men jag har inte fått något på en gräs eller så. Nej men det är ju riktigt hett med ytbete på hösten när det är askallt i vattnet där. 5 grader i vattnet liksom. Det känns ju bra. Jag skojar bara. Jag fiskade i ytan och har massa sån här grönslick på eller vad det heter. Snor eller vad det är. Ja, hur ska det här gå? Men ja, det är ju därför vi gör det här Edvin, eller hur? Man kan säga att det är som en undervattensgräsmatta här. Det ser bra ut om man kollar så här, men kollar man ner så är det så här. Släpper ner mitt drag så efter 2 sekunder så ligger den platt på gräset. Alltså ja, kolla! Jag doppade mitt drag! Och nu fick det dass på. Jag hann inte ens kasta ut. Det är liksom kvitta om man har weedless eller inte. Det kommer liksom runt skiten. Vet du vad jag tror Edvin? Nej. Jag tror vi behöver släppa korna här sen på att beta av allt gräs. Ja, de kan ju beta i tomma dammen. Jajamän, jag tror typ det alltså. Alltså det är helt sjukt. Det är verkligen 5 centimeter vatten innan gräset kommer. Hur ska man kunna fiska här? Och det paradoxala är att man vill ju fiska långsamt på hösten. Men det går inte, för fiskar jag långsamt, ja då åker det ner i sumpen. Ja, det var faktiskt värre än vad jag trodde, August. Det här är, jag går här längs kanten för att hitta någonstans att fiska, men det ser bara likadant ut. Det är precis samma hela tiden. Det är riktigt dassigt. Det går liksom inte här, jag får gå vidare. Här kanske det går. Men det är väl en litet ställe här. Ingen fisk upp än på Carolina-riggen där, så jag får gå tillbaka på den som satt på spöet då. Hooligan Micro, det är det minsta jag har i min låda. Den är så liten så att den är väldigt liten. Så det här, nu kommer jag lura dem. Nu kommer jag lura dem och få en skitstor abborre. Nu ska jag få en August. Hooligan Micro som du sa. Som vi skämtade om innan. Haha, hett typ. Och så nu kör jag med den. Men det vakar typ hela tiden, ser du det? Ja faktiskt. Det är jättemycket typ små mört eller vad det kan vara. Jag tänker om någon abborre har lyckats alltså att, vad ska man säga, bli stor, så har den ju smörgåsbord. Kökt med mat alltså. Till och med korna i hagen verkar vara oroliga för vad som komma skall liksom. Eller så är de glada för att de ska få äta typ buffé här sen. Ja, jag på kroken. Jag har fisk! Nej! Jo, jag har fisk! Nej men! Jag har fisk! Jag bara... Vad har jag på kroken? Jag har en fisk! Jag fick en abborre på Carabas bug. Jätteliten, gullig sak. Ja, du abborren, du lever på dina sista stunder. Det sjuka var att jag trodde det var gräs på tills linan började gå åt ett annat håll. Gräs brukar ju inte röra på sig. Jag släpper i den igen då. Lever ett bra liv, abborren. Det känns lite skevt att säga så. Med tanke på vad som komma skall. Men ja, jag fick fisk i alla fall. Det var roligt. Jag lyckas inte, men jag känner att jag måste fånga en sista fisk i den här dammen. Jag har den! Jag har den! Nej, det är sjukt! Jag står och fiskat där skitlänge och så när jag ber om det, då lyssnar borren liksom. Edvin!
Du fick en? Det är typ albinos, det var ljus. Shit alltså, men det måste vara något med gröna vatten. De anpassar till gräset, vet du. Ja, det gör de. De är typ gröna i vattnet. Ja, du ser ju, och den här gör med det. Min jigg anpassar sig till gräset. Och så Hett att fiska med grön jigg på gräs. Gräs i damm. Ja, det var ju det. Jag fick ju. Ja. Gött, de har vi fått varsin fisk. Så har vi fått 2. Jag tänker några kast till några ändå. kast till på det grunda där, för det är där de stora har smält. Det är ju det. Vi ska dra dit och kolla om vi drar en sista gris. Ett sista försök inne på det här grunda skiten igen. Och det enda faktiskt som man kan fiska med här, det är ytbete. Alltså ett så här litet walk the dog. Och August ska testa en popper. Det är liksom, efter det kan vi inte göra något mer. Då har vi fiskat av allting. Ja, alltså går det inte med popper, då är det ju liksom inte mening att ha en damm om man inte ens kan fiska i den liksom. Och det går ju lite grann nu här, men jag känner ju också att nu har jag gräs på, tror jag. Jag har gräs på popper alltså. Första kastet med popper. Det är ett ytbete och så drar man med sig en massa gräs. Får du med gräs på, Edvin, eller? Det går inte ens fiska med ytbete. Gräs. Alltså det ligger liksom... Krokarna hänger under ytan. Och det klarar det inte av. Så inte ens krokar kan man ha på när man fiskar. Nej, August, jag börjar bli trött på den här skiten nu. Nej, gräs direkt på ytbete. Alltså det är sjukt. Kolla. Besvikelse deluxe. Vad säger du? Är det dags? Det är dags, tror jag. Ska vi göra det? Jag tror vi ska slita pluggen. Vi drar den. Vi drar pluggen i dammen nu. Dra pluggen och se vad som finns. Ja, vad finns under ytan här i den här dammen som inte går att fiska i längre? När man ska göra en dammtömning så lär det behövas en hel del verktyg. Så vi har packat hela den här traktorgatorn full med allt möjligt här som vi kanske kommer kunna behöva. Vi har aldrig gjort det här tidigare så vi vet ju inte riktigt hur det funkar. Men jag ser August, va? Jag är döden. Har du kommit för att tömma mig? Eller tömma dammen? Jag har redan länge gått i tankarna på att tömma dammen. Let's do it! När vi byggde den här dammen för snart 15 år sedan så la vi i ett rör som går under dammvallen och kröker sig som ett L upp till vattenytan. Och när då vattnet stiger i dammen så rinner vattnet ner i röret. Men på det här röret som går upp till ytan så har man lagt ett rör över det röret. Som ett utanpåliggande rör som gör att vattnet kommer underifrån och stiger upp och rinner ner. Och då får man bottentömning i dammen. Så det som jag och Edvin behöver göra, det är att vinkla det här röret neråt så att det börjar rinna ut vatten och vi kan tömma dammen. Men det här röret sitter inne i bryggan så vi kommer behöva såga loss saker. Vi vet inte hur det ska gå. Det kanske inte ens går, så det är verkligen en utmaning. Men jag ser att Edvin är redo med skrapan där borta så han får väl förklara vad den är till för. Det viktigaste att börja med när man ska tömma en sån här damm, det är att ta en sån här bajsskrapa och få bort all skit från bryggan som änden har skitat ner. De är inte här längre och de kommer nog inte komma tillbaka när vi har tömt vattnet, det tror jag inte. Jag tror inte jag skulle behöva jobba på en bondgård idag, August. Det här är skitgöra deluxe alltså. Bara skrapa skit. Det känns som jag är i laggård nu och jobbar så här hos kossorna. Men därför vi satte dig på det, Edvin. Ja, det var det, va? Ja. Jag fick ont i ryggen redan, vi har inte ens börjat. Jäklar vad bajs det var. Det är tjockt med skit. Nu är vi på andra sidan dammvallen, alltså på andra sidan dammen, där det här utloppsröret går ut. Och förhoppningsvis om en liten stund kommer det forsa ut vatten här när vi lyckas tömma dammen. Första steget är att lossa plankorna för att komma åt rören. Och jag tänker börja med den snälla vägen att skruva loss plankorna. Och går inte det så... Ja, då kommer jag med kofot och hammare här för att bryta sönder bryggan. Alltså. Den här bryggan kommer inte få ett bra liv nu, August. Den är redan rutten. Den är rutten. Och du, den är rutten också under till, känner jag. Och du! Jag får ju typ svindel här. Ja. Eller någonting får jag. Okej, vi ska se om de här skruvarna ens finns här. Jag trodde det inte var att ni skulle få se snickarteam galant här. Dra upp skruvar och grejer.
Ni trodde mest vi hade skruvar lösa kanske, men vi kan faktiskt det. Ja, men det har vi ju med. Du i alla fall. Gud, det går ju! Sjukt! Jag trodde inte det skulle gå att skriva upp dem där efter 15 år i en brygga vid vattnet liksom. Man får typ känna så här tills det blir hårt. Och då vet man att det är en skruv där. Det är tomt där. Tomt där. Blindskruv där. Nu är det dags för kofoten att göra sitt jobb. Här. Nu ska jag bänna sönder bryggan. Ska vi se. Jo då. Kolla, det var inte ens svårt ju. Vilket skitjobb! Ja, det är... Just, vems idé var det här? Ja, det var allas idé. Det är mycket. Ja, det här, jag hoppas det är värt det. Men med den nya dammen sen som vi ska bygga, då kommer det vara värt det. För där kommer det bli grisar. Nu ligger det 2 tunga stenplattor här på röret för att tynga ner lite som August har lagt där. Så nästa steg är att lyfta bort de här så får vi en inblick här nere i undre världen. Se om det är något vatten i röret eller inte. Åh, de var tunga! Där! Jag ser lilla röret, August. Ser du lilla röret? Ja, och det rinner vatten faktiskt där nu. Ja, det gör det du. Det rinner. Det funkar. Nu ser ni det här inre röret som jag pratade om som går genom dammvallen. Och det är det röret som vi behöver vinkla ner sen. Men innan det så måste vi få det yttre röret. Häftigt ändå måste jag säga. Och se liksom hur det funkar här. August har byggt det för 15 år sedan. Det var väl han och hans pappa visserligen som byggde det här. Men ja, smart ändå. Ska vi få bort det här och ja, det är inte långt kvar nu innan det börjar sippra ut vatten här. Och så ska vi se om det här röret går att... Ja då. Det går. Jag har röret. Åh, vad dassigt rör! Men det är skittungt också. Ja, men det är fyllt med vatten i för att det ska hålla sig i vatten. Annars är det så mycket luft i. Oj! Ta i då! Men hjälp mig! Jaha, behöver du hjälp? Ja, men vem ska jag ta? Hur ska jag ta den? Vi får hjälpas åt. Gud, det ramlar ner nu. Nej, ramlar inte ner. Så. Oj. Shit. Jag har det vatten i själva röret, fattar jag nu. Ja, det är därför det är så tungt. Vilket jobb, men vi har tjocka röret uppe. Ja. Ett steg på vägen ytterligare här. Spännande. Ja, vi bär in det här nu då. Ja, om vi lyckas utan att ramla i, för det är halt. Gå försiktigt. Ja, det börjar bli rörigt där nu. Ja. Vi kör på 3. Ja, 1, 2, 3. 1, 2. Alltså när man säger 3 då kör man 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det är ju bara 1, 2, 3. Okej. 1, 2, 3. Satan vad den sitter! Nej, du får testa. Det är för bra trä. Det är det. Du får testa skruvdragaren eller någonting. Gick inte med kofoten. Får vi se om det går att skruva den där. Jodå. Nu kommer de stora verktygen fram. Ska vi ta tigersågen och bara såga sönder skiten. Så ja! Fäll! Plånbok, telefon, bilnycklar, nu åker allt ut. För nu kan det komma och hända grejer här. Det kan det göra. Jag vet hur stark du är på att klättra i berg i Norge, så jag vet inte hur stark du är på att såga liksom. Vi får se. Det här är första gången jag sågar under vattnet. Det går faktiskt. Ja, men det här... Nej, du får inte missa spåret, fattar du det? Nej, men det gick av. Va? Ja. Var det så ruttet alltså? Ja, det var jätteruttet, men jag måste ju ta längre upp med för vi ska få bort själva biten. Ja, det är loss liksom. Ja, nu ser jag ju till och med här. Såg jag på du? Det var jätterutten. Ja. Härligt att det ruttnar. Ja. Var det så lätt alltså? Nu kan vi... Vi kan börja snart. Vi kan börja nu. Det fick gåsskit i käften. Ja, and fick jag då, men du fick gås eller? Ja, det flög förbi en gås och sketa in. August, har du några sista ord att säga nu innan jag viker röret och vi börjar tömma dammen? Rest in gris, dammen. Nu kör vi. Nu vill jag att du tar min hand, August. För det här är... Någon kan åka i här. Japp. Nu gör jag det. Nej, jag halkar i! Nu! Nu bubblar!
Shit! Jäklar! Det bubblar! Oj, oj! Nu måste det spruta. Ja, nu eller? sprutar det nog där borta. Jag måste... Jäklar! Nu! Nu får jag ner. Ja, men jag känner hur det bara suger i pinnen. Alltså. Röret är alltså... Det sprutar! Kom, kom! Röret sjönk, August. Åh jäklar! Det pumpar ut vatten! Det pumpar ut! Det bara sprutar ut! Åh helsike vad sump! Åh jäklar! Ja, Ja, det är bra flöde. det är det. Kan vi hålla det flödet så Kommer det nog gå då fort. går det fort. Ja. Ja, det sjunker. Det sjunker här, eller? Gör det? Jag vet inte. Vi kan ju typ se nu på... Jo, det har redan börjat lite. Jag ser på strävan där. En liten sista grej ska vi göra innan vi tar lunchpaus och bara väntar här. Och det är att jag ska göra en liten markering på bryggan här med en kniv. Så vi verkligen kan se hur mycket vatten det åker ut. Och redan nu ser jag faktiskt här att det har tagit ett par centimeter. Nu gör vi vattenytan precis här då. Så får vi se. Nu täljer jag bort halva bryggan typ. Men det här ser man ändå. Så. Nu ser man ett märke där ganska tydligt. Ja, här kommer ju jag med lunchen här då. Och det är jag som har fixat det här. Nej, det är det inte. Men det är ju fint med att vara hemma hos mamma och pappa här. Att man kan få lite gott också. Vi ser om detta smakar bra. Det gjorde det. Perfekt, du bara vet att jobbet görs där borta nu. Jag bara pumpar ut vatten nu. Ja. Pumpa in paj i min mun istället. Nu har det gått ungefär 1,5 timme sedan vi började släppa vattnet från dammen. Och om man tittar längs kanterna nu så har det faktiskt börjat bli lite svart. Man ser att det är mörkt på kanterna, så det tyder på att vattnet har krupit ner lite. Så jag ska ta och kika här på knivmärket jag gjorde, så får vi se hur långt det har sjunkit. Ska vi se här. Jo då, det har ju ändå tagit lite alltså. 8-10 skulle jag tippa på ungefär. Det är ändå skapligt på den här tiden. Med enkel matte, August, som du kan, så kan du räkna ut nu då. Matematik kanske inte är min starka sida, men en sak är säker, att vattnet sjunker och större delen av dammen är ganska grund, alltså mellan 1-1,5 meter. Så ju mer vatten som kommer undan, desto snabbare kommer det se ut som att vattnet sjunker. Så jag tror att ger det ett antal timmar här så kommer vi kunna verkligen se skillnad. Men jag börjar se något riktigt spännande här på baksidan av dammvallen. Och det låter som att vi har byggt en bäck av Augustdamm. Alltså vi har konverterat dammen till en liten vårflod här nere. Kanske är häck med fisk där nu. Vi får gå ner och kolla, August. Oh. Shit, det har ju verkligen blivit en ashet bäck här. Vad gör du? Är det? Du är ung. Du ska inte ha ont i ryggen nu. Skärp till dig. Men vi har halka, det bara högger till. Men det är hett bakvatten här. Ja. Det är ju faktiskt där. Man ser ju verkligen att det kan ju ställa sig där. Ställa sig massa abborrar precis där bakom i Det är en liten bakvattnet. virvel där. Hett ju. Jag tycker vi följer den här nybildade bäcken ett tag och ser vad den leder oss. Vi kanske kommer till en ny sjö vi har gjort eller Ja, någonting. en ashet sjö där nere där all fisk samlar sig sen. Ja, vi... vad är det? Vad är det? Det var groda. Åh. Det märks det med barn här ute alltså. Ja, jag är ju med dig. Man känner sig så här när man var liten, du vet, och följde bäckar och så var de gick. Det är lite så där spännande nu liksom. Ja, men typ så här spana efter elritsa och små bäcköringar. Ja. Inte exakt. för att det finns nu kanske, men ändå häftigt. Den blir mindre. Vänta! Är det vattenfall typ? Ja. Vattenfall! Vi bygger barkbåtar, Edvin. Kolla! Vad sjukt! Titta vad fint. Vi har bildat här ett fint vattenfall liksom. Nu kanske ni tror att vi bara släpper ut vattnet och så det landar i grannens trädgård eller någonting. Men så är det givetvis inte. Vi har tänkt till här. Det är nämligen så att vi har grävt en kanal eller dike kan man säga som leder vattnet bort från dammen och ner till en våtmark. Där vattnet kommer liksom försvinna bort väldigt bra. Så att ingen kommer fara illa tror vi inte. Förutom lite fisk då kanske. Men förutom det så är det ganska lugnt. Men det är ju lite sånt man får ta när man ska bygga om hela dammen. Liksom. Det är svårt att behålla lite av den när man ska göra en helt ny damm. Så att livet kommer ju återuppstå där till det bättre förhoppningsvis. Nu närmar sig dammens vatten mossen. Och vi ser väldigt tydligt i det sista röret innan mossen här hur vattnet bara flödar ut.
Så att det är en hel del vatten Det som är försvinner. kubikmeter som sticker här. Ja, Alltså det är det är bra tryck i grejerna. Vattnet forsar ur dammen och den håller på att sjunka. Men det sker väldigt långsamt. Så under tiden tänker jag att vi fiskar lite och ser om vi kan dra lite mer fisk. Kanske har strömmen, alltså den här vattenströmmen som går mot röret, dratt hit ännu mer och större fiskar. Förut var det verkligen svårt fiske, så nu tänker jag gå all in på finess här. Jag har letat upp den minsta jiggskallen jag har. Hela 1,8 gram är den här jiggskallen, alltså väldigt lätt med en liten monkey vibe på. Så ska jag bara pilla fram den här på botten. Det här är finess på ny nivå. Så står det abborre här, vilket det förmodligen gör, så kommer de smälla. Jag har blivit triggade nu av alla undervattenströmmar här tror jag. Och jag kör på lite liknande spår som innan. Carabasbaggen, 3 gram skalle, dutta fram längs botten. Det borde funka nu med. Jag hugg. Jag hade hugg. Yes! Jag finessade upp den. Jag bara pillade till. Det här finessfiske är ändå kul alltså. När man får verkligen kämpa för fisken. Pilla sig fram. Och då kommer de. Det må inte vara den största abborren. Det finns nog större i dammen. Det får vi se när den är tom. Men kul att få lite fisk under tiden. Hej då med dig. Nu börjar det mörkna. Om en timme kommer vi nog inte kunna se någonting. Men vattnet sjunker i dammen. Det gör det. Det går sakta men säkert neråt här. Och vi har ju hela natten på oss nu. Så att jag kommer inte kunna sova i natt tror jag inte. Jag kommer få grisfeber fast dammfeber. Alltså. Jag kommer ligga och tänka på hur mycket det sjunker. Kommer det fastna något i röret som gör att allt stoppas? Kommer vi se fisk här? Kommer vi hitta gamla drag som vi satte för 15 år sedan? Ja, jag tror 10-15 typ år sedan. det. Jättegamla drag kanske. Ja, vem vet? Alltså allt det här får vi veta imorgon. När vi Allt kan vaknar. hända. Och jag vågar inte ens veta vad det ska vänta mig liksom. God natt då Edvin. Ja, jag hoppas du får en Sov god gott. nattsömn också. Grisfeber, dammfeber. Nu har det blivit ljus här. Det är gryning och jag är riktigt nervös. Alltså jag hoppas det har gått bort så mycket vatten som möjligt från dammen nu. Och det, har det blivit mindre? Har det blivit mer kanske? Det har kommit någon regnskur i natt. Alltså det... Sömnen har varit sunkig, det kan jag säga. Bakom den här kullen här precis. Här ligger dammen. Moment of truth. Oj! Det är aslite! Det är aslite vatten! Det har försvunnit hur mycket som helst. Alltså det är inte mycket kvar. Där är det torrt där borta. Sjukt i struktur. Du ser alla stenar. Ja. Hett ju. Vad hett det ser ut där. Wow, är det så här dammen ser ut? Ja, nu är det tömning på riktigt. Nu är det tömt alltså. Ja, det här var över förväntan i alla fall ska jag säga. Vilken struktur det var i dammen. Det hade jag ingen aning om att det var så där mycket struktur. Det ser helt sjukt ut alltså. Det ser ut som det är en liten extra pond. Alltså en liten pöl här borta. Det kanske har samlats massa fisk där. Kanske är superhett där. Man fattar ju nu varför det var hett där borta Edvin. Ser du stenen? Vi går ner och kollar. Kolla lite. Måste vi? Alltså det måste ju ha släppt 1 meter vatten. Ja, det måste det ha gjort alltså. Shit. Det är som en helt annan värld typ. Vad konstigt det ser ut. Ja. Kolla vassen där borta. Ja, vassen är på land nu. Och Ja. bryggan är ju I luften. ashög. Ja. Vi måste ju gå ut på bryggan och kolla med. Den är ju, blir du höjdrädd nu shit, kanske August? alltså. Gå ut här. Wow! Det är ashögt upp. Man fattar ju att Kolla. den var jinglig Edvin när den var liksom att det är så här högt. Jo, jag fattar det. Det är ju... Är du med? Nej, du. Ser du där? Ja, det är en virvel ner till röret där. Röret där, det suger vatten. Det suger ner här så det tömmer fortfarande. Gör det. Så in i. Ja, det tömmer på riktigt. Kolla vilken utsikt man fick nu. Men vad konstigt, det känns så himla konstigt. Vi stod liksom här och fiskade typ. Och, Ja. Men fatta hur mycket fisk det är i det här hålet nu. Vi måste ju prova att fiska där. Ja, det måste vi. Men vi kollar först om det rinner ut bra här nere först. I hörlet, vattenhörlet här nere.
Ja, det pumpar bara ut vatten här alltså. Det pumpar ju typ lika mycket som de pumpat hela tiden. Hela tiden liksom. Det är bra att det fortsätter pumpa i samma takt. Jajamensan. Nu är jag faktiskt sugen på att fiska. Prova att fiska lite. Jag vet ju inte, nu kanske de hugger hur bra som helst och vi får fiska vi aldrig har fått här i dammen. De har liksom inte så mycket stans att gömma sig nu. Nej. Ja, vi hämtar spann. Det gör vi. Stopp. På vår andra YouTube-kanal som heter kanalgratis.se Plus har vi nu börjat sända årets julkalendershow. Leveransen kommer här nu. Oj. Ner lite till. Nu kör vi! Jäklar vad det går! Så se till att prenumerera på den och häng med oss varje dag fram till julafton. Och om du inte än har köpt en julkalender så finns det faktiskt ett fåtal kvar. Så se till att skaffa en och öppna alla luckor tillsammans med oss. God jul på er alla där hemma! Jag fortsätter på finessspåret här med den här lilla monkey-viben och lätta skallen. Och nu är det riktigt spännande här för att om det är stora fiskar i dammen, vilket jag alltid har trott att det är, så måste de ju ha liksom tryckts ut med vattnet och ställt sig i den här hålan som vi står vid nu. Så nu kommer vi fiska på dem. Så nu kommer det smälla också. Jag fortsätter med på samma spår med den här lilla Carabos-baggen. Jag kände att jag fiskade bra mot Edvin. Så att ja, nu är det som sagt... Förhoppningsvis har fisken tryckt sig hitåt så att vi kanske kan få någon fin här nu. Vi hoppas på det. Men jag vill kasta ut nu. Vi kör då. Vi kör. Haha, sjukt. Nej, kasta kors! Men vi har ju bara den här fläcken att vara på nu. Det är liksom, jag har aldrig fiskat så här trångt innan. Det är inte så mycket att leka på. Nej. Undrar vad fiskarna tänker. Ja. Om de bara, nu vill jag äta massa här. Typ. Eller vad de gör liksom. Jag tänker också att all småfisk borde typ tvingas att ansamla så här. Ja. Vilket gör att det blir... De har ingenstans att gömma sig riktigt. Det hade jag. Nej, Jo. Direkt. Jajamän. Vi har ju samlat ihop som en guld. Där. Ja, guldhålet, första kastet. Jag har aldrig nappat så här bra i dammen. Nej, shit alltså. Ja, han högg. Första kastet i dammen och lever ett bra liv, säger jag igen då. Ja. Det är det här man kallar honeyhole, August. Jag har gjort mitt eget honeyhole. Ja. Och jag också! Nej, kul! Det smäller ju här. Fast det där med stora fiskarna, det vet jag inte om vi kan säga något om än. Men det är kul att det nappar liksom. Två kast på fisk. Askul ju. Härligt. Kanske får sizea upp sen och liksom selektera lite och verkligen gå in för en stor. Om det hugger mycket menar jag. Där ja! Nå igen! Vad är det? Nej! Vad var det? Vad i hela friden var det, Edvin? Vad var det? Jag tror det var antingen världens största abborre eller en gädda. Men det finns inga gäddor här. Nej, jag tyckte det såg ut som en mört på typ 1-2 kilo. Det var något sjukt alltså. Vad i hela friden var det? Det där var helt... Alltså det var stor! Det var riktigt stor fisk. Men det kan vara en asstor abborre. Asstor mört eller hyfsad gädda. Men gädda finns inte. Nej, vad var det att komma med? Nej, vad var det? Alltså jag tycker det ser ut lite som en brax. Alltså, det finns ju inte brax heller. finns inte alltså. Men jag har den! Och du har den? Ja, det är bättre. Den är faktiskt bättre. Den är bäst, ja, den är bättre. Nu, det var kul. Det var ju skitkul fiske. Finessfiske med lilla monkey-vibe. Det är liksom det som trickar dem. Ja, men nu snackar vi. Nu är den större än en liten tusenbröd i alla fall. Det här var ju riktigt kul. Jag förväntade mig inte att det skulle bli hetare och hetare fisk i mindre vatten. Nej. Men ja. För att kunna se i siffror hur mycket vattnet har sjunkit i dammen så har jag tagit med mig ett måttband här. Och ska ge mig ner och kolla den gamla markeringen som Edvin gjorde igår jämfört med vattenytan nu. För att se hur mycket vatten det har sjunkit i dammen. Shit! Det är så mycket sump! Shit alltså. Men här är det hård, stabil mark, Edvin. Gött ju! Vad var det på det? Jag hade ju inte vadare på mig där. Nej, vad tänkte jag med? Jag glömde bort att jag inte hade vadare på mig. Så gick jag aslångt nu. Nej, nu är jag blöt.
Nu mäter jag här och sen går jag upp nu. Okej. Där är vattenytan. Ja, 75 centimeter. Det sjunker på. Det gör ju det. Det går fortare och fortare nu. Är du blöt? Ja, det är. Varför gick du ut så långt då? Sluta. Jag tänkte inte, Edvin. Nej, precis. Hjärnan. Du är rostigt. Hjulet snurrar men hamstern är död, som man säger. Det var ju riktigt bra fiske det här. Bättre än förväntat. Vi får ju fisk nästan vartannat kast ungefär. Ja, riktigt bra abborrfiske. Så här bra har vi inte haft på länge i dammen. Men vi har ju koncentrerat ihop dem här. Och nu är det faktiskt så att det har blivit så pass lite vatten här. Så vi faktiskt kan dra på oss vadarbyxorna och gå runt och kolla om vi hittar någonting. Men det gör vi. Kanske en jättestor mört som ligger där. Ja, en jättestor mört eller drag jag satte för typ 10 år sedan. Ja. Vem vet, vi drar. Edvin, det måste vara din drömdag idag. Få beträda sumpen med vadar och vara förberedd liksom. Inte bara ramla i den. Nej, det här är min favoritaktivitet. Gå i sumpen med håv med att gå och leta efter typ häftiga fiskar och gamla grejer och sånt. Ja, drag kanske. Ja. Jag har massa drag som jag har satt här. Ska vi hoppa i eller? Ja, vi kör. Vi hoppar i. I med det. Kommer du bli rik? Ja, för drag alltså. Jag tror det är bra drag i dammen alltså. Dumt. Nu beträder vi dammen till fots, August. Det är det är inget vatten! Nej, Det är inget vatten! Helt torrt där. Eller torrt är fel ord. Alltså, vi går där vi fiskade. Igår stod vi och fiskade här. Nu går vi här. Men vet du vad, Edvin? Här var det hett att få abborren för. Ja, jag förstår det. Kolla, det är typ inget vatten. Det går inte ens över skon. Nej! Liksom. Wow! Ser du något coolt Nej, då? ingen fisk än. Nej. Men det är sjukt hett här. Ascoolt ju. Oj! Så är det så här hålor ibland liksom. I den här gruppen här på stenen, här har det ju stått en abborre så. Lätt. Det ser hett ut. Ja, det ser hett ut, absolut. Shit alltså. Vad sjukt det här var ändå. Alltså det känns overkligt. Det är overkligt. Man är ju typ lite rädd att det ska vara ett slukhål här också. Jag är inte rädd, jag bara går så får jag se vad som händer. Du gör ju alltid det, Edvin. Alltså det är ascoolt där, August. Ja. Det är helt sjukt alltså. Vi bara går i dammen. Det känns som man känns som Jesus som går på vattnet fast man går i dammen liksom. Det är typ samma känsla tror jag. Ja, Men hur långt vågade vi gå bortåt där då, tror du? Jag vet inte. Jag behöver lite djupare. Fast det är ändå inte djupt alltså. Nej. Men det är bara gräs. Verkligen tur att vi gör den här restaureringen. För om jag drar hoven lite försiktigt här så får jag så mycket sunk och gräs. Så det är inte kul. Jag har gått runt lite nu men det börjar ta stopp för allt gräs. Alltså kolla här! August! Kolla! Shit alltså. Du har vadare på dig. Du kan väl bete dig som att du går ordentligt nu. Du behöver inte ramla i nu liksom. Men jag har inte gjort det heller. Nej. Alltså undrar om den här stengrynan var het. Jag för mig jag kastade hit och fick ganska mycket ibland. Men jag tror när vi kastade över här brukar det smälla på ganska bra. Det fattar man ju. Ja. Här kan man ju stå och gömma sig som liksom mellan stenarna. Här. Ja, jättehett ju. Jag vill bara hitta en asstor gris här. Djuphåla! Oj, är det Djuphåla! Nej, jag var skitdjupt! Var det där? Ja. Ja, det var en riktig pers att gå där i sumpen alltså. Ja, det var tungt i gräset. Jag känner i mina ben liksom hur det bara... det är så sjukt övergett alltså. Ja. Det är gräs överallt. Ja, så mycket gräs att vi liksom inte hittar någonting. Vi får helt enkelt komma tillbaka hit en gång när det är så lite vatten det bara kan bli. Och se om vi kan hitta något då. Vi ses då. Det gör vi. 1 week later. Dra åt skogen! Vad är det här? Sjukt alltså! Nu är det tomt! Vad i hela... Kolla Edvin! Det är helt sjukt! Ett månlandskap! Alltså det ser ut som... Ja, det ser inte ut som planeten jorden längre. Det ser ut som det är en massa så här knölar bara. Alltså en total stengryna som man ser liksom. Ja, det kan man verkligen säga. Vad sjukt det är.
hur mycket sten är det inte? Det här känns helt sjukt. Och gå bredvid dammen så här. Eller dammen, det finns ingen damm kvar. Nej. Vi går bredvid ett hål. Ett jordhål liksom, en massa het struktur. Alltså jag ska gå ner där jag fiskade förut, hej då. Ja, här var det en bra djupkant innanför abborre. Ska vi gå och kolla lite här? Jag går väl ner här där jag brukar... Oj, shit, nu är jag på botten här liksom. Det är sump. Det är sump, Edvin. Överallt är det sump. Vi går liksom här. Ser du djuphålan som var här innan? Ja, här var det ju säkert riktigt hett. Jag för mig vi fiskade här någon gång, Edvin, och fick typ asmycket abborre. Men du, det är lite lurig sump här. Men det går nog bra. Men du Edvin, det var ju på den här djupkanten som vi fick all fisk förut när vi var här, alltså här om veckan. Wow! Man fattar att det var lite hett här. Det var en bra brant liksom. Mycket sten där borta också. Och de grenarna jag ser här nere, där har jag för mig att jag satte ett bete. För typ kolla om det betet är där. Typ göra det. Alltså, det kan ju hitta värsta guldgruvan här. Tänker vi hitta... Du! Nej! Det är sump här! Nej! Oj! Så sitter alltså. Oj. Det är en uppgift att kolla i dammen så går du fast i sumpen. Där var det sump alltså. Nej, jag dassar ihop här. Men Edvin, du har inte ens gått ner än, eller? Nej, det har jag inte. Jag går bra här och stabilt. Det, är liksom, det brukar jag alltid göra, så det är inga konstigheter. Här ligger det tegelpannor. Ja, jag vet. Jag slängde i det, minns jag. När jag gjorde dammen så ville jag ha liksom så här lite hett struktur och grejer. Då vet jag att jag slängde i lite gamla tegelpannor. Vad sjukt. Så de är kvar här då. Vad coolt alltså. Klart de är kvar. Det har inte kommit någon rymdfarkost och hämtat dem liksom. Se om det är något hett under dem. Du, vattnet som är kvar. Oh, kolla! Oh, det är fisk! Det är fisk kvar i pölen här. All fisk i pölen! Det är ju, alltså det är inte mycket vatten här. Det kanske är bara en halv meter till en meter med sumpvatten här. Vi borde testa att fiska lite, Edvin. Egentligen, men det är sjukt sunkigt vatten med. Vad är det där? Vadå? Kolla, Edvin! Det är en kräfta! Skojar du? Nej. Kräfta under sumpen i den här tegelpannan som jag la dit. Vad tusan! Det finns kräftor här med. Det hade inte jag koll på. Nej, inte jag heller. Det är därför det är grisborrar här. Ja, det är det ju. Lilla kräftan bodde här under mitt lilla hus som jag byggde åt den, en tegelpanna liksom. Vad sjukt. Nej, vad sjukt. Ja, han får gå och releasas här i pölen, tror jag. Ja, men tydligen. Det får bli kräftbete sen. Ja, kräftbete, jajamän. Med kräftor. Med kräftor, kräftbete med kräftor. Nej, vad häftigt alltså. Det är coolt ju. Här borta var ju lite sjukt. Jag har hittat värsta näckromskojan här under. Ser du hålet? Det är som ett bord där. Men vad hett. Fatta liksom vad gött för en fisk och bo där under. Liksom tak över huvudet. Men nu kanske det flyttar in en hare typ. Ja, typ en hare eller en grävling eller någonting. Du Edvin, kolla här! En fisk! En liten fisk! Kolla! Nej! En liten... En borre? Rutten miniaborre. Den har nog inte med det ut där liksom. Den var nog... Nej, den hann inte med. Här. Nej, ja just. Sorgligt, jag har liksom bidragit till död här liksom. Det känns inte bra heller. Men det måste göras. Ja, och det är så här att vi ska tömma ut det sista ur dammen. Och fisken som eventuellt finns kvar där kommer användas till kräftbete. Så det är ingenting som förfaras, om man säger så. Så är det. Men vi måste göra något nytt på den här dammen. Det ser ni ju när vi går här att det är ju en matta med gräs. Alltså en matta. Men du Edvin, ny upptäckt här. Det är en ny upptäckt? Ja, gigantiska fjäll. Och bajs från något djur som har käkat på en fisk här. Kolla här. Vad är det? Det är ju för en stor fisk. Jättestora. Det är stor fisk. Kolla de här fjällen alltså. Kolla. De är skitstora. De är ju som större än min tumnagel liksom. Det där är ingen liten mört. Vad är det för fjäll alltså? Hade ingen aning om det här. Måste ju vara en jättefisk som inte har hunnit med när vattnet har dragit sig undan. Och sen har någon fågel, för det är fågelspår och så är det något djurbajs här av något slag. Så någon har haft kalas liksom. Om nu det svenska rekordet på abborre stod kvar i den här vattenpölen så ville den inte hugga. Det känns som en era går i graven och en annan era ska ta vid snart. Men vi behöver era tittares hjälp för att veta lite hur ska vi göra för att få den här dammen
till en riktigt bra 2.0-damm. Har vi någon riktig dammexpert som kollar på våra videos, då vill vi ha er hjälp. Skriv i kommentarerna, hur ska vi göra för att få 2.0-dammen frisk, fint vatten, lagom mycket gräs och fiskar som trivs. Och vill ni se fortsättningen på historien om dammen, ja, då får ni gilla det här klippet och prenumerera, så ses vi.